Hej, jag heter P.O. Särnhammar och jobbar på Himmelstullens utbildningscentrum. Jag tänkte visa för dig hur man kan jobba med Google Meet på ett lite smidigare sätt att använda ett Meet-möte om och om igen med samma adress. Så det är lättare för eleverna att hitta dit. Vi lägger det på kalendern. Och startar man Google på Google Star-sida så har vi kalendern här. Jag har ju följt upp min kalender med många möten, men vi gör ett till. Här på måndagen till exempel, jag klickar på kalendern bara och får den här. Jag kan dra tills jag tycker det är lagom. Lägg till titel. Kallar den för test. Och så lägger vi till Google Meet videokonferenser. Nu får jag en adress här. Har jag någon gammal adress som jag gillar att återanvända så är det bara byta den här. Trycka på pennan där och klistra in om man nu hade någon. En praktisk sak är att titta på det här hjulet och göra lite inställningar. För snabbåtkomst är väldigt bra om det är ifyllt. För då går det lite lättare för eleverna att ansluta. Annars kan man bli tvungen att godkänna varje anslutande elev. Nu slipper man det i många fall, men kanske inte tyvärr i alla fall. Och jag sparar. Det här är nästan klart. Nu har jag test den här veckan. Men vi ser, nästa vecka finns inte det och inte nästa heller. Så vi måste lägga till det så det upprepas vecka för vecka. Vi klickar på den blå markeringen och för upp det här och redigerar. Och så ska vi ha att det upprepas. Upprepas inte står det nu, men väljer att det upprepas varje vecka på måndag. Och så väljer vi spara. Fungerar det här nu då? Vi ser test där. Ser vi test nästa vecka? Ja, det gör vi. Och det upprepas. Då kan vi använda det här mötet om och om igen. Bra för eleverna och smidigt för mig. Och om man tappar bort länken så är det bara att plocka den här. Kopiera konferensinformation. Så hamnar det i urklipp. Och man kan klistra in det med Ctrl-V eller vänsterklicka på musen och få in det. Det var det hela.